jag jobbar inte med infrastrukturen och planerar inte trafiken. Det är en annan avdelning som gör det. Utan jag jobbar med att främja hållbara resor inom staden. Det här baseras på Region Skåne. Gör vart femte år en undersökning i Skåne hur resorna ser ut. Och 2018 då så var det 53% i Helsingborg som var biltrafik. Och 11 som var cykel, och här det grå har vi kollektivtrafiken. Och i stadens trafikplan då från 2017 så bestämde man att till 2022 så skulle det se ut så här istället. 42% bilar, 24% kollektivtrafik och 21% cykel. Så cyklingen skulle ju nästan fördubblas då, var ambitionen. Och nu har det inte gjort någon ny sån undersökning. Man tittar här på staden har 9 mätare som mäter antal cyklar som passerar på cykelbanorna. Och det har nästan inte förändrats överhuvudtaget då sedan 2017. Så att vi ligger kvar där på att det är ungefär 11% av resorna i Helsingborg som är på cykel. Och är ganska långt ifrån det här målet om 21% som man ville ha. Och biltrafiken har ökat, så man ligger kring 50% nu istället. Så det går ju på fel håll. Och kollektivtrafiken gick ner ganska mycket under pandemin, men börjar återhämta sig nu. Men man hade ju hoppats att det skulle öka mycket mer. Nu behöver vi bara komma tillbaka där vi var innan. Så vi behöver verkligen jobba med de frågorna. Men vi har vunnit pris. Både 2022 och 2023 så vann Helsingborgs stad pris för att vi var mest cykelfrämjande stad i Sverige. Svenska cykelfrämjandet, en organisation som jobbar med cykelfrågor. Cykelfrämjandet delar ut ett pris varje år med vilka kommuner som satsar mest på cyklingen. Och där ligger Helsingborgs stad väldigt bra till. Man lägger väldigt mycket pengar på infrastrukturen, bygger nya cykelbanor överallt. Och vi får alltid full poäng på mobility management som jag jobbar med. Så vi gör väldigt mycket projekt inom att förändra människors beteende och påverkan och så. Men ändå så händer det inte riktigt någonting. Det är någonting som skaver där. Det finns en väldigt stark bilkultur i Helsingborg som vi inte riktigt rår på. Så det är absolut en utmaning vi har. Men lite exempel på vad vi gör då är att vi har haft ett cykelbibliotek väldigt länge. Sedan 2018 så lånar vi ut cyklar. Och då är det inte att man får komma och låna lite hur man vill, utan vi går ut till olika stadsdelar i staden. Och så får man prova en el- eller lådcykel i 2-3 veckors tid. Så att man ska testa i vardagen och pendla med den. Och det gör vi med ungefär 50 sådana lån har vi om året. Och nu senast i hösten så provade vi med bara lådcyklar. Och då var det bara boende i Borslöv och Gantorta som fick det erbjudandet. Så vi brukar försöka flytta runt lite så för att det ska bli mer effektivt och lättare för oss att hantera det. Så då fick de prova att få hem en lådcykel och cykla med den och lämna sina barn och cykla och handla i 2 veckors tid. Bara för att testa. Det är en ganska stor investering om man vill köpa. Så det är en sak vi gör. Sen så jobbar vi med väldigt mycket med något som heter testcyklist. Och det är också för att få bilpendlare. Vi har märkt att det finns ganska många som skulle kunna cykla till jobbet istället om de bara fick, alltså de har en cykel, de har avstånd som innebär att de kan cykla. De har liksom alla förutsättningar för det, men av gammal vana så fortsätter man köra bil. Och om vi då bara ger lite uppmuntran, de får en hjälm eller ett lås eller någonting, och så säger vi cykla i 6 veckor bara, ni behöver inte cykla resten av livet, ni behöver inte ställa om allt, men bara testa i 6 veckor. Så fungerar det väldigt bra. Det är väldigt många som då upptäcker att det funkar och det är jättekul att cykla, och så fortsätter de. Så det är en väldigt effektiv sak vi brukar göra. Vi skickade ut i våras till alla stadens invånare den här vykortet som ni kanske har sett. Det kom från mig då med det erbjudande om att delta som testcyklist. Det är jag som terroriserar mig sånt. Och bilresorna minskade av de här som var med i det här stora testcyklistprojektet 300
boende i Helsingborg så minskade deras bilresor med 68%. Och det följer vi upp ett år senare. Så det är ju en väldigt stor effekt. Det är min dotter. Och sen jobbar vi med något som heter nudging. Det är ett modeord för beteendepåverkan. Där vi har en webbplattform som skolvårdnadshavare till. Vad betyder det? Nudging är en liten knopp. Man gör en liten knopp för att folk ska förändra sitt beteende. Så det är ganska så snällt och gulligt ofta. Och ofta är det någon form av fysisk förändring. Hur man placerar en papperskoj till exempel för att få folk att kasta mer skräp i papperskojen snarare än på marken. Det är en liten klubb. Och då bjuder vi in barnavsavare till grundskolebarn till den här webbsidan. Och så får de läsa om hur härligt det är att cykla. Och så ska de då börja cykla med sina barn till skolan. För det är någonting som minskar väldigt mycket. Barnen blir körda till skolan i väldigt hög grad nu för tiden. Vilket ju är dåligt ur miljösynpunkt. Men det är ju också väldigt dåligt för deras hälsa. Och barn rör sig allt mindre. Så då, det är en fråga vi jobbar väldigt mycket med. Att barn ska cykla eller gå till skolan och inte bli körda av sina föräldrar. Så det är ett väldigt stort problem. Nu syns inte det riktigt. Men det var bara en bild jag hörde med kollektivtrafiken. Här bakom här så ser ni hur det gick ner under pandemin. Men att det börjar komma tillbaka igen. Det är kollektivtrafik, stadsbussarna. Så då försökte jag skriva lite här, vad är det som behövs för att vi ska kunna ställa om och släppa det här bilberoendet. Vi testade med en bilpyjamas, hade vi ett event på stan. Bilarna ska sova och så fick de pyjamas på sig. Ja, vi gör lite knasiga grejer ibland. Men någonting som verkligen behövs är bättre mätning. För vi vet inte riktigt hur mycket folk cyklar eller kör bil. Det är just den här resvaneundersökningen som jag visade från Region Skåne innan. Där de frågar en massa skåningar om hur de får flytta sig. Men vi har ingen riktig mätning. Man mäter biltrafiken ganska mycket i Helsingborg. Men cyklisterna, ja, vi vet inte helt enkelt. Så det skulle vi verkligen behöva för att kunna jobba bättre med frågorna. Men sen så någonting som Helsingborg får kritik för är att vi har i jämförelse med andra städer ganska få 30 vägar inne i stan. Och det är ju ett sätt att jobba med att försämra för bilarna och då främja cykling och gång istället. Kritiken kring skolorna som ju många upplever som farlig. Det blir en väldigt konstig, dålig cirkel där för att många tycker att det är otryggt. För att det är mycket bilar kring skolan så då kör de sitt barn till skolan för att barnet ska vara säkert. Och så blir det ännu fler bilar i skolan. Så någon form av förbud med bilar runt just en grundskola på bara 100 meter. Så att man måste stanna en liten bit från och gå de sista metrarna fram till skolan tror vi skulle kunna hjälpa. Ja, vi föreslår det. Ja, jag vet. Och det var mina kollegor med och försökte få igenom oss i nämnden. Många städer i Europa jobbar ju på det sättet. Och det har en cirkulationsplanering som betyder att man får inte köra genom staden. Om man ska in i den så får man på vissa gator köra in i den. Men man får aldrig köra igenom. Utan man måste runt. Liksom, att man bygger vägarna så att det går runt centrum. Och i många städer förbjuder biltrafiken helt. Och det öppnar ju upp gatorna för att göra andra saker med dem. Det är det man får tänka på. Att det handlar inte bara om att förbjuda bilarna. Utan det handlar ju om att främja någonting annat. Att man ska kunna vara på gatorna och göra en lekplats. Eller en gräsmatta. Eller ett bibliotek. Eller använda gatorna till något annat än bilparkeringar. Så att det... Och sen också bygga cykelbanor på alla backar. Vi har ju fortfarande farliga backar nere i stan. Ja. Och det förvånar mig att när man då bygger om till exempel Gasverksgatan byggdes om för inte så länge sedan. Men man gjorde det till cykelbanor och där är det jättefarligt att cykla. Ja. Det finns ingen möjlighet. Man får ut till, där finns en parkering också så det är ganska... trångt för bilar att mötas och då cyklister på bägge sidor
Mm. Det är inte vidare idealiskt. Nej, det blir väldigt uttryckt. Mm. Och det är ju i slutändan är det en budgetfråga. Mm. Det ska finnas pengar. Och nu har ju regeringen... Men om man ändå byggde om så ja. Skulle man kunna ta och planera ja. Ja, för cyklister. Men det har ju länge funnits ett speciellt bidrag som heter stadsmiljöavtal som statliga pengar då, som man har kunnat söka från Trafikverket för att bygga cykelinfrastruktur. Mm. Så det är så Helsingborg har kunnat bygga ganska mycket nya cykelbanor. Men det har regeringen nu bestämt att dra in. Så nu kommer det inte bli någon kommunala bidrag för just cykelsatsningar längre utan då får det komma från egen kassa. Helt enkelt. Mm. Så det kommer ju inte... byggas lika mycket nya cykelbanor längre. Men finns det politisk intention ens att ha 30 kilometer? Det tror jag inte. Vad jag känner till. Nej. För, man har en känsla att de prioriterar bilar. Mm. Ja. Och där finns ju en enkel lösning på att stoppa genomfartstrafiken på Järnvägsgatan Drottninggatan som du var inne. Det hade vi också ett förslag. Stoppa genomfartstrafik. Bara bussar skulle ha tillåtelse att köra igenom och cyklister naturligtvis. Och så men stoppa den vid där framme vid Stortorget. Ja. Så att man kunde ha. Absolut. Och då hade vi många hade tagit en annan väg istället. Ja. Eller bara parkera bilen utan bussarna och ha en elsparkcykel på bilen in i stan. Mm. Och då billig parkering också. Ja. Ja, det finns ju många lösningar om man vill. För det är det vi tänker när vi har satsat så mycket på cyklingen. Inte tillräckligt, det finns fortfarande mycket man kan göra. Men jämfört med många andra städer så har Helsingborg byggt väldigt mycket för cyklister. Men man gör ingenting för att begränsa biltrafiken och då hinder det ingenting. Det största jag upplever i stan är att det är osammanhängande cykelbanan. Vissa ställen får man cykla bland bilar, vissa ställen är grus, vissa liksom, vissa inte sammanhängande som man kan köra hela vägen. Typ cykla till Väla eller så. Det går inte. Och det finns inga raka vägar, det är liksom kroka vägar. Så skulle vi ha mer raka så att man verkligen känner att ah, det går snabbt att cykla än av bilen och så. Och då hade man motiverat att ta cykeln. Men när det är så krångligt att cykla och komma fram och man går visel också om man inte har pratat i huvudet. Så. Ja, skyltningen. Alltså jag menar, har man inte lokalsinne som många kanske inte har. Och då letar man cykla visel så blir man rätt och cyklar. Mm. Ja, absolut. Eller man får punktering på köpet eller så. Sådana saker. Tack. Men så färre parkeringsplatser och behöver man ha parkering så tror vi ju på parkeringsgarage är väldigt för då får man i alla fall under mark så det inte tar upp markyta. Och sen boendeparkering är ju också någonting som vi har försökt införa länge så att det blir jag kan inte de där reglerna riktigt, det är inte min avdelning men att gatorna är uppe kring där det är mycket bostäder att då är det för de som bor där och inte för andra. Så att man ska, och så ska man gärna lämna bilen hemma och inte ta den då till jobbet. Vissa gör det för att då blir det billigare. Ja. Det är lite svårt. Men helt enkelt, man måste, det tror jag verkligen att vi måste begränsa biltrafiken annars så kommer det inte bli någon större förändring. Jag tycker ändå att allting där bygger på att alla ska ha rätt till sin bil. Så att säga. Ja, så är det. Är det så självklart? Nej. Det är det inte, men nej, det håller jag ju med om att det inte är självklart. Men det är ändå så det ser ut idag. Att det är många som tycker att det är viktigt. Om det är bilk att det är bilbo och sådana att gemensamma äga bil. Mm. Jag tror inte många behöver bil hela tiden. Nej. Det bara... nej, bilar står ju parkerade 90% av tiden. Ja. Jag har varit utan bil nästan 20 år, jag mår bra. Ja, och det går sönder om det bara står stilla. Ja. I vissa städer jobbar man ju med incitament för att få fler att komma med i bilpooler. Mm. Jag tycker ändå det är dyrt med bilpoolen. Alltså. Ja, det har inte riktigt tagit fart i. Det kan få 800 kronor per dag, så det är ändå. Det borde vara lika billigt som kollektivt. Borde vara billigare och fördelas så att inte var en person kan få låna hela tiden.
Ja. Det finns mycket man kan. Alltså, vi bor ju nere på Söder. Precis vid kyrkogården nästan. Och där är det, min son har ju sitt fönster ut mot nedre Nytorgs, eller gas. Nere är det Boysväg. Ja, precis. Ja. Och det där står jättemånga, alltså, på tomgångskörning. Mm. Och hans, alltså, fönsterkammer blir ju svart. Ja. Det får man ju inte. Man får inte stå på tomgång. Jag tänker om man gör fler luftmätningar, för jag vet ju om alltså, man gör luftmätningar, typ är det Stängborgsgatan och Drottninggatan. Ja, och det är ju, man följer reglerna. Alltså luftkvaliteten är tillräckligt bra enligt de lagar som finns. Så då gör man ju ingenting. Men där uppe, men där, alltså ner mot Söder, ja, så är det ju ibland, alltså man andas ju in metall, typ. Mm. Alltså för det, där är det ju kaos med bilarna många gånger. Och ja, och vårt fönster är ju där, det blir ju svart. Alltså jag har ju fotat detta för att jag tänkte jag ska ta det vidare. Ja, men det är ju helt galet alltså. För det var det 7000 förra året som dog av just avgaser. Mm. Ja, det är jättefarligt. Ja, och min son har ju en hosta som heter Duga liksom. Så att jag tycker det är jätteläskigt. De här mätningarna med luft och bil och sånt. Om de har en mätning på Drottninggatan. Jag kan inte det tyvärr. Jo, de har det. Men de borde ha på Söder också. För det är mycket med fågeln. Ja, alltså de människor går kan man ju börja mäta, kan jag tycka. Och så det kanske vi kan driva. Och det är industri och sånt också. Ja. Ja, jag har bara en bild kvar för det. Vi gjorde en cykelparad förra året. På cykelns dag 3 juni. Ja, klippt in så här fint. För vi gör en i år också, den 1 juni istället. Så det hoppas jag ni kommer att cykla med. Jag har en jättebra förslag. Yeah. Och vi säger alla, vi säger att de premierar på service, cykelservice en gång om året, 2 gånger om året, vinter och vår. Jag vet inte vad. Och så de lagar, om det blir punktering, och de smörjar och byter och om det bromsar. Och så att de betalar kanske 500 om året, säger vi, någon summa bara. Och då behöver du inte oroa sig. Det är ungefär som där man hyr elsparkcykel. Fast man cyklar istället. Ja, att du har en cykel och du servar där. För ofta bromsar det dåligt eller punktering. Eller de ibland cyklar för lite loop utan de vet om det. Jag påpekar ofta, annars får de punktera. Och så, ja, så bara lämna och få det serva om det blir punktering eller börja byta ut någonting. Och så betalar det som, så slipper de tänka på den där, nu måste jag laga cykla, det är för dyrt och allt det där. Ja, det var ett jättebra om till exempel arbetsgivare kunde ha någon sån förmån, så de som cyklar för lite. Men finns det någon uthyrning av cyklar längre? Det fanns ett tag här. Det var, så det är det lite var, det finns ju många större städer också. Många, det är ju också ett bekvämt sätt, men då slipper man också oroa sig för att cyklar ska bli stulna. Ja. Och så att många tycker det är bekvämt. Jag vet inte varför det inte blir av. Alltså kommunen tycker att det är för dyrt. Men det är ju, i andra städer är det ofta finansierat genom annonsintäkter så att man går ihop med någon som annonserar på cyklarna och så. Men det är inget sånt annonsföretag som tycker att det är lönsamt att göra det i Helsingborg. Men sen så hade vi ju de här Ride Movie som hade elcyklar ett tag, och de hade också elsparkcyklar, och så ville kommunen begränsa elsparkcyklar, så då fick Ride Movie jättehöga avgifter och då gjorde de ju bort all verksamhet. Även elcyklarna. Jag vet inte om det hade kunnat lösas på något sätt. Alltså, jag var inte med i den. Nackdelen med elsparkcyklar, det är begränsat inom viss område, kan inte köra utanför. Och sen är begränsning också, jag menar om man har mycket att bära eller man har barn, så kan man inte heller handla. Nej. Så att, och det är smidigt att ta med på tåget, men man får inte ta med på tåget. Nej, men en elcykel är, eller det som många tycker är
det underlättar i vardagen mer då är den åsikten naturligtvis ännu hellre för de som har. Ja, det kan ju verkligen ersätta en bil. Jag har kunnat tänka mig en sån låsutdel. Problem att hitta stället parkera under natten. Man kan inte parkera inomhus eller lägenhet som är liten och så. Så jag skulle vilja att man bygger ut någon form av förvaring där man säkrar med kamera eller larm eller vad som helst. Så man känner typ lämna det över natten så det inte blir stulet. Ja. Du har så rätt, för vi har beslut om att köpa en sådan till partiet, men vi har ingenstans att förvara det. Ja, så vi har inte köpt det. Jag har haft min i 2 år nu. Jag ska ut om nätterna. Men var bor du då? Jag bor vid Torpeski. Ja, men det är ett sätt område. Det är ett stort område. Tryggt område. Ja, nej, men sen, det var det jag hade. Får jättegärna höra av er. Tack så jättemycket, Emma.